Hej och välkomna tillbaka till Floating Code. I dagens video så ska vi skapa en eldeffekt. Och det här gör vi då i Roblox Studio. Och det här är ett jättebra exempel om man vill lära sig mer om VFX. Och vilket står för visuella effekter. VFX handlar om att alla de specialeffekter du ser i spel som rök, eld, explosioner och mycket annat. De här effekterna gör spelet mer levande och spännande. Så om du gillar Roblox och vill lära dig mer om partikeleffekter och spelutveckling, glöm inte att prenumerera och tryck på tummen upp för den här videon. Och jag försöker nå 500 följare innan februari är slut. Och jag behöver din hjälp. Och det skulle betyda jättemycket om du följde vår kanal. Så nu när jag har öppnat upp ett nytt projekt i Roblox Studio så går jag in och väljer rätt part. Sedan går jag till Toolbox för jag ska hämta en fire-effekt. Så jag söker på fire. Och sedan så drar jag in den på min part. Och nu ser du att elden har liksom hamnat på blocket. Och jag tänker att det här, vi ska försöka släcka den här elden. Nu ska vi lägga till vårt skript. Jag går längst till höger och trycker på skript. På första raden så börjar vi skriva in script.parent.touched : connect inom parentes function och hit. Den här raden då säger att när något rör vid fire-effekten ska det hända något. Och sedan fortsätter med if hit parent : find first child inom parentes och situationstecken humanoid then. Så den här raden kollar om det som rör vid elden är en spelare. Och alla karaktärer i Roblox har något som heter humanoid. Så om koden hittar det betyder det att det är en spelare som har rört vid elden. Och det är det som får man få det att släckas. Det sista vi skriver in här är script parent : destroy inom parentes. Och så ska det vara 2 end. Och det här betyder då om det är en spelare som rör vid elden, då förstörs fire-effekten, alltså att elden försvinner då. Där har du det! En enkelt eldeffekt för din, ja, kanske fackla i Roblox Studio. Om du tycker om den här videon, glöm inte att trycka på like och prenumerera för fler Roblox-tutorials. Jag är på väg att nå 500 följare innan februari är slut, så din hjälp skulle betyda jättemycket. Skriv också humla! Och i kommentarerna om du kollat hela videon. Tack för att du tittade. Flyt lugnt!